Alfredsson som försökt och som hade ett mycket bra läge när Mikael Nilsson blockade Askott den första halvleken. Då är Listans chans att komma in i den här matchen att Alfredsson eller Brynja Gunnarsson skulle få fått en kvittering. Då är det ytor här ute på högersidan. Då orkar inte islänningarna hålla ihop defensiven. Wilhelmsson. Alexandersson fyller på ute till höger. Wilhelmsson släpper vidare på honom. Han har Rosenberg på första stolpen. På bortre stolpen finns Albeck. Den håller Albeck i spel. Mot Ljungberg. Han chippar framåt Rosenberg som plockar ner. Kan han göra bort Ingemarsson som tar ut armen. Rosenberg vill ha straff. Får det inte av Amer. Den såg ju väldigt misstänkt ut den där. Frispark istället. Han har inte blåst. Eller, vad händer? Han har inte blåst. Han har inte blåst. Han har inte blåst i inställningen. Jag står och tittar. Ha! Det där var ett av de mest dråpliga mål jag sett någonsin. 5-0 inställningen. Här väntar sig frispark. Stannar upp. Albeck gör som han ska. Spelar vidare till domaren blåser. Ja, var svenskarna. De var ju kockade likadana då. De stod och protesterade. Vill ha straff. Inställningen tror att det är något annat än att det är frispark. Och herregud. Vilket. Tala om dråpligt mål. Hans 50 kvalet. Hans andra för kvällen. Titta här. Vilken härlig nedtagning här. Och det, är, det ser ut att vara straff. Alltså. Men kolla här nu. Men varför ska, vad gör domaren? Han har inte gjort någonting. Tecknar att armen var inte kroppen. Och så titta här. Tror han att det ska bli frispark här. Och så. Där rullar han fram bollen till Albeck som jonglerar upp den och dunkar in i mål. Jaha. Det är helt sant. Fullständigt. Där. Är det straff då? Eller?